Avdelning 5, V43, första avdelningen på lunchdubben. 11 ekipage på väg mot start. Hundra meter kvar till start. Ekipagen, de är iväg. Invändigt 3, La Viva. 8 i Tell Me galopp hade vi för ett Piglet Pil. Med där som tredje 5, Valkyrien K. 3 La Viva för 8 i Tell Me, 5 Valkyrien K. Där i andra spår 7 Timing, 12 Caramba Go VJ. Upp till de första 500 km tiden 12,7. Med 3 La Viva i ledningen, ekipagen med 1500 meter till mål i ryggen 8 Tell Me. Där som tredje 5 Valkyrien K, invändigt läge 4 Shilling Star. Först i andra spår 7 Timing, 12 Caramba Go VJ finns en bit ner, längre ner i andra spår 10 Mimi Dynamite. 2 Vikila kilometer tiden den är 1:14. Bra fart på tillställningen med ett drygt varv till mål. En bit ner som femma på innerspår 11 Bravo Kadir. Bikila No Faith avslutar tillställningen som har 900 meter till mål där. 3 La Viva drar undan i ett bra tempo där fram i ledningen i ryggen 8 i Tell Me. Med några längder ner till tredje som är 5 Valkyria K. Där i andra spår 7 Timing, 12 Caramba Go VJ med där på innen även 4 Shilling Star. 3 La Viva i ryggen 8 i Tell Me. Tredje 5 Valkyria K, 10 Mimi Dynamite, hon är på vägen bit ner långt fram dock till ledande 3 La Viva. 8 i Tell Me, ett par längder bakom med luckan till de övriga där 10 Mimi Dynamite finns i tredje. De är där i utgången av svängen 3 La Viva före 8 i Tell Me. 3 La Viva, andra 8 i Tell Me här vid upploppets början, invändigt 3 La Viva. La Viva för i Tell Me. Kort för det mål här med nummer 3 La Viva. Diskvalificerad häst nummer 2 Bikila, Marcus Hultman, diskvalificerad häst nummer 2